says we can't? Who says we can't? Titta på din granne och säg, who says we can't? Vad jag kan tala om för dig, vem som säger det? Samhället säger att det inte går att bygga stora kyrkor. Till och med en del av oss själva säger att det går inte att bygga stora kyrkor längre. Det går inte att vinna människor längre. Att vi måste omförhandla missionsbefallningen. Att Sverige är ett så sekulariserat land så man måste vara liksom både expert och halvhög för att ens kunna liksom nå fram till människor. Det enkla evangeliet om att Jesus älskar människor. Och att vart du än är i livet. Och vad som än har hänt i ditt liv. Så har det inte hänt så mycket. Att Jesus inte skulle kunna förvandla ditt liv och möta dig exakt där du är. Att du skulle kunna hitta meningen med ditt liv. För det spelar ingen roll hur mycket samhället förändras, så är det fantastiskt att det spelar ingen roll för oss. Därför att våran grej är inte först och främst samhället, utan våran grej är evangelium. Och evangeliet är de goda nyheterna med Jesus. Han säger att han är densamma igår, idag och i all evighet. Därför om Gud säger att vi kan, who says we can't? Jag vill varna dig bara redan innan jag börjar min korta predikan som kan bli... Beror på hur snabbt ni lyssnar. Jag glömde vad jag skulle säga. Jo, jag vill varna dig. Revival Nights. Vi är desperat committade till att se människor hitta hopp i Jesus. Och som ett resultat av det, se kyrkor växa. Inte bara i anseende, utan i nummer. I antal döpt, antal frälsta. Inte bara här i våran kyrka. Vi är inte committade till att bygga ett varumärke i den här kyrkan. Vi är committade till att bygga Guds rike och bygga människors liv. Och mitt absoluta commitment de här dagarna är att göra allt vi kan, vrida ur allt vi har. Om du är här för en annan kyrka, för att det skulle vara den största välsignelsen. Det enda sättet som vi vinner i den här helgen, det är om du vinner, annars är allt i onödan. Men om du är här idag, oavsett vem du är, från Hillsong eller från en annan kyrka, så är min bön att Gud skulle göra någonting i ditt hjärta. Att du skulle inse att du inte bara är här för att ta upp tid, utan Gud har en plan. Det finns en plats för dig där Gud längtar efter att få stoppa in dig där han behöver dig. Förlåt Lina, jag fick en julklapp av Lina. Jag är på gränsen till för gammal, men den är grym alltså. Det står med så små bokstäver så jag kan inte läsa det, men jag kan det utan till. Breathe deeper, look higher. Come on somebody. Romarbrevet 8:31. Vad ska vi nu säga om detta? Är Gud för oss? Vem kan då vara emot oss? Om Gud är för oss, who says we can't? Om Gud har sagt det, who says we can't? Vem har sagt till dig att du inte kan bli det du drömmer om? Vem har sagt till dig att Gud inte skulle kunna använda dig så som han har skapat dig till? För en del kanske är en lärare. För en del kanske är en före detta pojkvän eller flickvän. För en del kanske är det spegeln som har sagt det till dig i många år. Men oavsett vem som har sagt att Gud inte skulle kunna göra i dig det han faktiskt har lovat att han ska göra, så är jag här för att berätta för dig att de har ljugit för dig. Och det finns bara en enda sak du behöver göra åt det. Bestämma dig för vem du ska tro. Gud eller de andra. De andra har inte lovat att vara med alla dagar, inte tidens slut. De andra har inte lovat att om du faller så kommer de vara där och resa dig upp. De andra kommer inte böja sig ner, höra ditt rop. Böja sig ner, fatta din hand och lyfta dig upp ur den djupa dyn som vi hamnar ibland och sätta våra fötter på en klippa. Allt de kommer göra är att tala om för dig varför du inte kan bli det du blir. För om du blir det du drömmer om att bli, så skulle du få dem att se fruktansvärt dåliga ut. Och deras passion är att se till att allt blir average. Vad tror du att Gud kan göra? Hebreerbrevet 11:1. Om du var på pingstpastor i veckan så känner man att man törs knappt predika över det här igen. Därför att pastor Irvin predikade så fantastiskt över det här. Men jag hade redan tänkt predika över det. Så åtminstone lite i början. So here we go. Det är Guds ord. Hebreerbrevet 11:1. Tron. En övertygelse om det man hoppas. En visshet om ting som man inte ser. Och det är ju underbart. Men vet du, it works both ways. Tron är en övertygelse om det man hoppas. Och du kan vända på det och säga, det jag hoppas är en övertygelse om det jag tror. Du kan inte hoppas någonting som du inte tror. Du kommer hoppas på det du tror.
Du kommer inte tro en sak och hoppas på något annat. Du kommer tro på det du hoppas och hoppas på det du tror. Därför så är det så här, jag är övertygad om ju längre jag lever, att oavsett om du tror att Gud kan göra det eller om du inte tror att Gud kan göra det, så får du rätt. Alla får rätt. Alla får rätt. Om du tror att Gud kan göra det han säger att han kan göra, så får du rätt. Om du tror att Gud inte kan göra det han säger att han kan göra, så får du också rätt. Därför att det du tror på är det du hoppas på, det du hoppas på är det du får. Det låter som ett name it and claim it evangelium. Men i sån här framgångskyrka, well, först och främst är vi ingen bakomkyrka. Därför Jesus gav inte sitt liv för att ditt liv skulle bli sämre. Men vet du vad? Det är inte name it and claim it. Det kallas evangelium. Att Gud kom för att göra det bättre. När vi inte kunde lyfta oss själva i håret. Och många av oss har inget att hålla i längre. Men när, Gud, när vi inte kunde lyfta oss själva i håret, sa Gud, lita på mig. Kasta era bördor på mig. Sätt er förhoppning till mig. Sätt er tro till mig. Abraham säger i Sodom Abraham i Romar 4:17 att när allt hopp var ute, så hoppades han ändå. Därför var han rättfärdig. Vår tro är byggd på det vi tror är möjligt. Det som är möjligt behöver inte vara vad vi har sett. Jag har inte sett Sverige förvandlat, men jag tror att Sverige kan bli förvandlat. Men jag har sett en Gud som kan förvandla. Och om Gud kan förvandla, så finns det inget som han inte kan förvandla. Men du förstår att våran tro är byggd på vad vi tror är möjligt. Jag kommer inte be för någon att den ska bli helad om jag inte tror att Gud kan hela. Jag kommer inte tro att ett äktenskap ska kunna bli upprättat om jag inte har sett Gud och tror att Gud kan upprätta äktenskap. Jag kommer inte tro att Gud kan ta en människa som är messed up och utan förutsättningar och använda det till någonting om det inte var så att jag har sett Gud göra det. Våran tro är byggd på vad vi tror är möjligt. Under det året som var så... Sorry, jag ska läsa mig in några saker. Risken är att vi ballar ur det, men jag ska ta mig till en punkt i predikan och sen så får det gå åt vilket håll jag vill. Men under 2017 så... Under hösten så... Vi är väldigt, väldigt försiktiga i våran kyrka med att säga att Gud har sagt. Jag säger det i stort sett aldrig. Därför att det blir ganska lätt ett veto som gör att om pastorn säger att Gud har sagt, vad ska du göra åt det? Och vi tror att Gud talar till alla människor, men det betyder inte att Gud inte talar. Jag upplevde att Gud la i mitt hjärta en kallelse för mig och för våran kyrka. Jag upplevde att Gud kallar oss till att bygga en kyrka som förvandlar en nation. Jag är inte säker på att jag fullt ut vet exakt vad det betyder, men jag upplever att det är en kallelse som våran kyrka har. Och i höstas så skiftade så mycket i mitt liv från att bara fundera på hur vi kan få lite fler människor i någon av våra campusar till att fundera på Gud, vad ska vi göra med det här? Gud, vad vill du att vi ska göra? Vad är vårt ansvar för vårt land? Därför att om du är utifrån och tittar in, så kanske det ser ut som Hillsong det och Hillsong det och Hillsong det. Men ju längre in du kommer i Hillsong, ju mer inser du att vi är de som bryr oss minst om loggan. Vi är stolta över vad Gud har gjort. Det är arv och det förtroende som vi har från pastor Barney Bobby. Men det som upptar oss är hur ska det här landet kunna bli annorlunda? Och när Gud öppnar en väg för oss i höstas till att växa i Jönköping, Örebro och Göteborg, så var det inte någonting som vi någonsin hade tänkt. Jag hade en börda för Göteborg och fick Jönköping, Örebro på köpet. Gud sa, du känner för lite och för sakta, jag får skynda på lite. Därför att vi upplever att Gud kallar oss till att bygga en kyrka som förvandlar nation. Inte som att vi är de enda som Gud vill använda, men vi känner att vi har ett ansvar att göra det som Gud har kallat oss till att göra. På nyårsafton så hade jag influensan. Föda barn är ingenting mot en man som har influensa. Det är inte ens ett skämt. Där låg jag utan epidural eller lustgas eller allt som ni får när ni ligger och känner er dåliga. Sköterskor och män som ju sköter om mig. Jag låg själv. Min fru tog barnen och stack på fest. Där låg jag och min enögda hund Spike och väntade på att juniorkronorna skulle spela 2 på natten. Jag kan erkänna sådär. Det gick bra. Först var det skönt. Jag tänkte, vilken win det här blev. Joggingbyxor, någon ost och lite korv och fjärrkontrollen för mig själv och inga unga som bråkar och en hund som tiggde, det var väl enda som var lite sådär, men tänkte jag var uppe och kolla på matchen. Jag var rätt sjuk, jag hade predikat på förmiddagen. Jag hade fått massa tabletter av min läkare som jag inte törs tänka på vad det var, men det gjorde att jag tog med dem förmiddagen, men sen kraschade jag på eftermiddagen. Men så började klockan bli 11:30 och jag tycker lite synd om mig själv. Bara se alla bilder komma upp på Instagram.
Ni vet, så här som när man är pastor och tycker att man haft en bra söndag till man börjar kolla på Instagram. Phil Doolian hade 3 miljoner människor den här söndagen igen. Kapstaden. USA, starta en campus. Landa en raket på månen. Samma söndag kom 15 000 nya besökare. Alla kom i Chrysler Voyager och välde ut ungar ur allihopa. Då tappar man glädjen över alla. Att det kom 10 nya i södra den här söndagen. Din Instagram kan vara brutalt. Eller när du är ung tonåring, du är barn och du tycker att du fick bra leksjulklappar. Förr, du vet, när jag fick julklappar, då visste man inte vad annan fick. Så man var ju glad ända till skolan började. Tills man fick höra. Nu vet du så här, först får du julklapp, sen tar du kort på en läxan. Börjar kolla på de andra fick. Och helt plötsligt så är det ett jämförelsegame med vad man fick i julklapp. Det är så vi lever. Och jag satt där och kollade på Instagram och min fru var hemma hos Henry och Jennifer och Mackan och Mallen var där och Cummings var där och alla var där. De var så himla glada och så himla snygga. Så dessert och jag hörde att de provlagade middagen minst 4 gånger innan festen och att den var liksom ordentligt. Och där satt jag med min korv var slut och osten luktade illa. Det var 2,5 timme kvar till juniorkronorna skulle spela. Inte ens Spike var intresserad av nyårsfirandet och det är synd om mig själv. Kan jag göra det ibland. Så börjar jag tänka på att vi bygger en kyrka som förvandlar en nation. Och känner mig ännu sämre. Det är sant. Jag bara tänkte, vad är det här? Ett himla, vet så här. Är det ens något liksom? Nej, min spiral gick fort ner alltså. Lina hade inte hört av sig på hela kvällen och undrat hur jag hade det. Jag tänkte jag skulle vänta så hon. Jag tänkte så här, någon gång måste hon komma på att hennes halvdöende man ligger hemma. Åtminstone frågar jag om jag har, du vet så här. Till slut hörde jag av mig. Hallå? Hoppas ni har kul. Jag tänkte de har säkert med sig massa efterrätter och grejer hem. Inte en efterrätt hade de med sig hem. Inte en, så inte ett chips hade de med sig hem. Inte en dipp, inte en ostbåge, inte en saltapinna, inte en inget hade de med sig hem. Och jag var ändå vaken när de kom för juniorkronorna skulle spela 2:00. Det enda som var bra det var att han borde hem och lägga sig till matchen började. Det var åtminstone något som var positivt. Så. Men det satt jag och tyckte synd om mig själv. Vadå bygga en kyrka som förvandlar en nation? Hur ska det ens gå till liksom? Har det varit en gång när du faktiskt börjar predika dig själv ur det du faktiskt har predikat dig själv in i? Där du laddar djävulens kanoner åt honom, du hjälper honom att ladda. Och sen så går du och ställer en bit bort där du vet att han träffar. Och väntar på att han ska skjuta på dig. Helt schizofrent. När första kulan kommer så springer man fram och laddar igen och ställer sig igen. Jag dog inte helt, prova igen. Och jag satt där och tänkte, hur ska det ens gå till? Och jag tänkte på skillnaden mellan vad vi drömmer om för kyrkan i Sverige. Inte för Hilsen, men för kyrkan i Sverige. Och vad som ser rimligt ut. De säger att en kyrka i veckan läggs ner. De har sagt sen vi startar vår kyrka, Andreas, det där kommer aldrig hålla. Folk kommer tröttna på det dunkat. Ungdomarna kommer bli vuxna. Hej, jag har bättre argument än dig om du tror att det här inte kommer funka. Men det är inte att ungdomarna blir vuxna, för det kommer nya. Därför att du förstår, när ungdomarna blir äldre så kommer de på vad man får göra när man är gift. Och sen så kommer det nya ungdomar. Så det är inte det största problemet. Det är inte så liksom att... att det inte brinner i kyrkan på alla möjliga sätt här, utan så det är inte det största. Men det finns riktigt andra utmaningar som gör att vår kyrka kanske... Men... när man börjar stapla upp varför det inte ska gå, så ser det otroligt logiskt ut. Så ser argumenten för varför man inte skulle kunna bygga en kyrka som förvandlar nation otroligt logiska ut. Men när du sitter med ditt äktenskap som är trasigt, eller du sitter med ett företag som vill gå omkull, eller du sitter med det och du staplar upp de logiska argumenten för varför det här inte ska gå, så ser det väldigt verkligt ut.
Job säger att han trodde att han hade sett Gud innan, men han hade inte riktigt sett honom förrän han hade sett Guds trofasthet när han trodde att allt hopp var ute. Så sa han innan, jag hade bara hört om det, men nu har jag sett det. Jag satt där och tack gode Gud för den heliga ande. Tack gode, underbara, kära Jesus för att han inte lämnar oss ensamma. Utan han sa att jag ska ge er hjälparen. Det behövs inget så här pep talk. Man behöver liksom inte Tony Robbins slå surfa in på honom i 10 minuter. Vilket för övrigt kostar 10 000 dollar. Men man behöver inte, därför att vi har en helig ande hjälparen. Han är hos oss alltid. Han är hos oss när vi tjänar Gud. Han är hos mig när jag predikar. Men han är också hos mig i soffan 11:30 på nyårsafton när jag tycker synd om mig själv. Så är han där också. Han är hjälparen. Jesus sa han ska vara hos er alltid. Alltid är han hos oss. Alltid är han med oss. När vi kan välja på, genom utrymme välja på att lyssna på honom. Alltid är han hos dig. Här idag du känner Gud, jag längtar efter dig. Hej, du behöver inte längta, han är här. Du behöver bara riva ner de där filterna så du tror att han måste ta sig igenom all logik och allt som är. Bara liksom nollställ dig och kliv åt sidan från dig själv och säg Gud, här är jag. Jag vet att du är Gud, så nu är jag också här. Känner att den heliga ande börjar, han börjar tröttna på mig. Mitt pity party. Hade jag hållit på lite till så hade jag skrivit världens bästa countrylåt. Vet ni vad som händer om man kör en countrylåt baklänges? Frugan kommer tillbaks. Hunden vaknar till liv igen. Och pickup trucken startar. Jag hörde inom mig. Jag skickade ett tweet. Du kan gå tillbaka, eller jag skickade ett Instagram. Du kan gå tillbaka och kolla. Bara några minuter innan 12. Jag hörde en hel gande säga inom mig. Who says we can't? Men jag börjar stapla mina argument för varför det inte skulle gå, så upplever jag att den helige ande frågar mig, vem är det som säger att det inte går? Och först så börjar jag, men du förstår, det är, man för en konversation som man knappt är medveten om att man för. Nej, men det är det. Och varje gång jag liksom tänkte ett argument så var det som att den helige ande sa en gång till, who says we can't? Och han sa inte, who says you can? You can't. Han sa, who says we can? Därför att det inte ger någon människas styrka eller kraft eller utseende eller talang eller begåvning eller connections eller tillgångar ska det ske. Utan genom min ande, säger Herren. Jag upplevde av helgen så. Who says we can't? Större han som är i oss än allt som är emot oss. Han som börjar ett gott verk i oss, han är rättfärdig och trofast och fullbordare även inte Kristus idag. Who says we can't? Säg min terapeut säger att vi inte kan. Men den helige ande säger att det är aldrig över. För oss vi säger att det är över. Vet ni vem Thomas Leopold är? Nu ska ni få veta det. Ni från Göteborg, ni borde skämmas. Det är han. He's your guy. Han är den fången som har suttit längst på Kungälvs fästning. Nu ska jag briljera min predikan. Jag har gjort research. Jag har varit på Wikipedia. Thomas Leopold var pietist. Det betyder att han var en del av väckelserörelsen inom den lutherska reformationen. Pietist. Han trodde på personlig relation med Jesus. Han trodde på helgelse. Han trodde på att man inte skulle döpa som barn utan omvändelsedop. Det är så som vi gör i våran kyrka på sitt eget beslut. Han trodde på nattvarden. Han var skolad. Han kunde hebreiska, han kunde latin, han kunde grekiska. Han hade studerat i Lund. Men där nere i Lund så fick han ett möte med Gud när han studerade inom det som var den svenska kyrkan. Det var väldigt lagisk. Det rådde inte religionsfrihet i Sverige. Man var tvungen att tro så som man skulle tro. Annars kunde man bli både dödad och hamna i fängelse eller på sinnesförvirringsanstalt. Den har vi inte kvar. I 43 år satt Thomas Leopold i fängelse för sin tro på frälsning, vuxendop och nattvard. Kyrkan var vansinnig på honom. Alltså överheten, kyrkan. Och krävde att han skulle acceptera barndopet, men han kunde inte det. Eftersom han hade haft ett personligt möte med Jesus. Thomas trodde på det personliga mötet med Jesus och dopet som en konsekvens. Eftersom han själv hade fått uppleva det.
Och det gjorde Svenska kyrkan på den tiden absolut vansinnig. Så pass vansinnig att man skriver så här om Thomas Leopold. Myndigheterna ansåg att de fångna pietisterna han hade några med sig skulle föras till rätta i läran. Och därför utsågs präster att besöka fångarna han hamnade i fängelse med jämna mellanrum. Prästerna skulle utifrån kyrkans lära övertyga den fångne om hans förvillelse. Och om fången visade prov på bättring så skulle straffet förkortas eller upphöra. Men Thomas Leopold var alla sådana försökt fruktlösa. Prästerna lämnade mötet med fången helt uppgivna. Leopold var lika kunnig som de i hebreiska, grekiska och latin. Hans bibelkunskap överträffade troligen deras eftersom han hade det himmelska ljuset förutom sina lärdomar från Lund. I love that. Prästernas omdöme om fången kunde vara positiva vad beträffar hans sätt att vara. Han var vänlig, ödmjuk och vältalig. Endast då han kom in på det profetiska ordet ändrades hans uppförande. Enligt prästerna betedde han sig då som vansinnig, ropade och utstötte obegripliga lärouppfattningar och tycktes inte vara sig själv. Prästerna förstod givetvis inte att det var den heliga ande, den profetiska anden som kom över Leopold. De hade aldrig upplevt något sådant och förstod inte det. Pietisterna upplevde syner och uppenbarelser var mycket öppna för den heliga andes verksamhet. Följden av detta blev förstås att Thomas Leopolds situation förvärrades. Den ene efter den andra prästen gick bet på uppgiften att föra fången till rätta. Och saken blev ett återkommande besvär hos de olika myndigheterna som var berörda. Man kastade honom i fängelse. Vi gör ju det så enkelt. Det vi inte förstår, det låser vi in någonstans. Det vi inte kan kontrollera eller ta på, det kan inte vara rätt. Det eliminerar vi. Istället för att ta emot Thomas som en gåva, så ville man ha kontroll. Och man ville att det skulle ske på sitt sätt. Så man låste in Thomas i kungens fästning. Har ni sett kungens fästning? Går du och åka och hälsa på den? Du kommer aldrig glömma den varje gång du åker förbi kungens fästning. Om du är på andra sidan någon gång och åker. Man stängde in honom i 7 år i Boes fästning. Men problemet var att hans rum var precis vid muren. Så han sjöng så högt och predikade så högt från sin cell. Så människor samlades på andra sidan muren så de kunde höra det. Så människor blev frälsta i drivor där ute. Man hade sådana problem med Thomas. Vakter blev frälsta, fångar blev frälsta. Han drog skaror när han ropade inifrån sin fängelse så att det hördes över muren och valgade ut till en lilla plätt där människor samlades. Så man visste, vad ska vi göra med honom? Så de skickade honom till Kalmar fästning. De tänkte, det här blir väl ingen frälst. Men det blir väckelse i Kalmar fästning. Bland vakter och bland fångar. Så man tänkte, vi kan inte ha han här heller. 5 år satt han i Kalmar. Så de skickade honom till Danvikens hospital för sinnesförvirrade i Stockholm. Där var han 5 år. Tills väckelsen var för stor. Gick det inte att ha kvar han där längre. Han kunde inte vara i Bohus. Där blev folk frälsta till och med utanför fängelse. Gick inte han i Kalmars fästning. För där blev folk frälsta också. Till och med vakter. Prästerna kunde inte vinna argumentationerna med honom. De låste in honom på mentalsjukhus. Det gick inte att ha han där heller. För det blev människor också frälsta. Så de skickade tillbaka honom till Bohus fästning. I 25 år satt han i deras innersta isoleringscell. Det var det enda sättet att stoppa Thomas Leopold. En gång om året fick han ett mänskligt besök. Han fick ingen ved att elda med på vintern. Man beskriver att det kröp råttor och ormar. Och man hade sån här sjöbjugg. Massa sjukdomar, han fick den också. Där satt han själv. En gång om året fick han ett mänskligt besök. En gång om året. Det var på våren. Varje vår så kom en präst och tog ut honom på gräset i innergården. Så han fick gå med tårna i det mjuka gräset och höra fågelsången och se solen. Och så sa man, Thomas, allt det här kan du få, du kan bli fri idag. Om du avsäger din tro på omvändelsedopet och börjar tro på barndopet. Om du frånsäger dig din tro på den personliga omvändelsen till Kristus. Men han vägrade. I 23 år, en gång om året, kom en präst, tog ut honom, frestade honom med omvärlden och sa, Thomas, ska du inte omvända dig? Ska du inte bli som oss? Han sa, jag kan inte. Jag kan inte, sa han. Man skriver så här om hans sista 25 år på Bohus fästning. Leopold förkastar barndopet allt ivrigare.
Jag kan känna ett visst släktskap med Leopold alltså. Jag gillar honom. Han ropar högt ut sina kätterska meningar så att folket utanför ska höra och lyssna. Leopolds mission över muren, nu pratar om de första 5 åren. Leopolds mission över muren blev för mycket för prästerskapet i Kungälv. För att inte sången och förkunnelsen från den farliga fången skulle nå utanför muren blev han placerad på en enslig plats i fästningen. Åren gick på Bohus fästning, lidandet var ohyggligt. Rutinen bröts dock en gång om året. När våren kom, träden började knoppas och fåglarna sjöng ut i fästningsparken. Då fick han under några korta minuter känna på friheten. Leopold, hör du fåglarna, sa man. Känner du doften av våren? Avsäg dig dina tokiga religionsidéer och återvänd till Svenska kyrkans trygga lära. Och du är en fri man. Men Leopold var obeveklig. Men varje gång svarade Thomas Leopold lågmält att han lovat vara sin mästare Jesus Kristus trogen in till änden. Jag tänker på, i vår kyrka så döpte vi 357 människor, och jag säger inte det för att få alla applåder, det behöver inte göra, men vi döpte 357 människor. Jag undrar om vi hade döpt om det inte hade varit för Thomas Leopold. Att det fanns en människa som sa att han vill göra någonting som förvandlar en nation. Att det fanns en man som sa, who says we can't? Att det fanns en man som en gång om året fick nyckeln till friheten och ta en bara lite enklare väg. Han kunde ha hållit kvar sin tro. Men han kunde sagt, jag tar bara en lite enklare väg. Jag gör bara något som är lite mindre. Jag drar mig tillbaka lite mer. Jag bara liksom förhandlar lite mer om mitt commitment. Jag bara förhandlar ner mitt överlåtelse lite grann. Ja, jag förhandlar bort mitt vittnesbörd lite grann. Jag förhandlar bort mitt givande lite grann. Jag bara drar det tillbaka. Jag bara låter dem tro det, men jag vet i mitt hjärta. Men han säger, jag har lovat min mästare att vara trogen in till änden. Hans möte med Jesus gav honom ett löfte som var djupare än hela världens omständigheter och prövningar. Who says we can't? Hade det inte varit bättre för Thomas att inte vara begränsad i fängelset? Kanske någon tänker, men hur många mer hade han kunnat nå om han bara inte hade varit så fokuserad på omvändelsedopet? Vet du vad? Det är en skymf mot människor som har gett sitt liv för att vi ska få begrava vårt gamla liv och uppstå nya i Kristus. Och inte förstå det liv som väntar. Det är inte bara Jesus som gav sitt liv för att vi ska få nytt liv. Människor har gett sitt liv i celler i Sverige, på kungens fästning, för att du och jag ska få uppleva nytt liv. Och för att du och jag ska kunna ta budskapet vidare till våra familjer, våra städer, till vårt land. Att det finns frälsning hos Jesus. Att det finns nytt liv hos Jesus. Att oavsett var du kommer ifrån så är Jesus famn öppen. Vi kan inte förhandla bort någonting när vi vet att människor av kött och blod var villiga att sitta 43 år. Den mänsklig närvaro. Då är det inte synd om mig på nyårsafton. Patetiskt. Man vet vad, det är inte synd om dig heller. För ingen av er har permission från kungens fästning. Ingen av er har sjömjugg. Vad är det, säger du? Jag är inte helt säker heller. Men det låter illa. Och när jag satt där på nyårsafton så kände jag att Gud började dissekera mina ursäkter. Och när han hade på en stund så fanns det inget kvar att tycka synd om mig själv här. Who says we can't? Nu säger jag, men jag är från en kyrka där det inte finns något liv kvar. Och att Jesus är huvudet för sin församling, det innebär att det finns alltid liv kvar. Who says you can't? Who says we can't? Nu säger jag, kommer från en familj där ingen är kristen. Du är adopterad in i Guds familj. För att barnaskapets ande som ropar Abba fader. Who says you can't? När du formade sin mammas mage.
så var det inte bara den trevliga kvällen dina föräldrar hade i baksätet på en Volvo Amazon. Nej, det var mer än det. Det var Gud som var där och la syfte och mening in i dig. Och kanske hela livet har radats upp till att försöka ta bort det och ta ner det och förminska det. Men Gud vet vad han har lagt inom dig. Och när Gud kallar på dig så refererar han inte till dina omständigheter, dina mänskliga förutsättningar. För han vet vilka tankar han har för dig. Han vet hur han har sammansatt dig. Han vet hur han vävde ihop dig i din mammas moders liv. Och det är därför som Hebreerbrevet 11 och 1 är så viktigt. Därför att vi måste bestämma vad vi tror. För oavsett vad vi tror så får vi rätt. Oavsett vad du tror så kommer du se det ske. Thomas Leopold. Han såg inte på sin tillvaro i fängelset som en anledning att överge sin övertygelse. Han såg inte på sin tillvaro i fängelset som att Gud inte var verksam i hans liv. Nej, han tyckte det var rimligt att berätta om en god Gud. Under 43 år. Under helvetet ska. Han tyckte det var rimligt. Att han berättar om en god Gud. Boende i en cell. En del av. Jag fick inte sjunga i lovsångsteamet. Jag är inte med längre. Nej, men var inte med då. Då byter jag kyrka. See you. Det är inte synd om oss. Vet du vad som är jobbigt med Pelle Hörnmark här ikväll? Så jag kan säga det. Varenda gång jag tycker lite synd om mig själv. Så säger han. Dör Nilsen. Det är många det är synd om. Men inte dig. Alltså han är den sämsta själavården i hela världen. Vet du, jag stod bredvid honom på Pingstpastor och jag gnällde lite med något som jag gör. Nej, men jag är lite frustrerad. Jag lever med en slags latent frustration. Jag behöver den för att ta mig framåt. Då la han armen om och sa, Dörr Nilsen, det är många som behöver mycket bekräftelse men du är inte en av dem. Nej. Men om du inte tror mig så tror Pelle, det är inte synd om dig. Därför att Jesus älskar dig. Därför att Jesus har en plan för ditt liv. Därför att oavsett hur ditt liv började så säger Gud att han inte är färdig med dig. Han har inte tagit dig så här långt för att lämna dig eller överge dig. Eller ge upp på dig. Han har inte stängt sin famn. Han har inte slutat att tro på sin egen skapelse. Han är vad han säger att han är. Det är inte synd om dig. Men vi har ett ansvar. Revival nights, vad är ens det? Väckelse, det är inte när det kommer en mäktig våg, en mäktig vind. Det är inte när du hamnar under ett vattenfall där du vill bo. Det är inte när en boll kommer jag tillbaka till dig. Det är inte allt det här. Väckelse är när Gud får göra i oss. Det vi behöver för att sluta tycka synd om oss själva. Lyfta blicken och se att redan nu är skörden mogen. Inte om 4 månader, inte om 6 månader. Inte när du har fått ditt nästa bönesvar. Nu behöver din granne höra att det finns hopp för hans äktenskap. Idag behöver din vän höra att Gud kan hela hans hjärta. Idag behöver någon höra att det finns en famn att fly in i. Nu kör du sippet lite ögonblick. Jag har inte gjort hela det utkastet för er att bestämma när eftermötet börjar. Jag har så ofta tittat på defekterna i mitt liv och det är ett gäng. Jag tyckte att de är som en frisparksmur som står i vägen. Ni vet, man har en frispark precis utanför straffområdet och de ställer upp 10 man i muren. Spelar någon hur man skjuter. Jag tyckte att mina defekter. Säger Andreas, hur defekter? Ja, du kan fråga min fru. Eller Gud, eller mitt team, eller någon annan som tvingas leva nära. Det är därför vi har så mycket anställda nu, för de är tvungna att vara. Vi har inte så mycket anställda här. Men jag har så ofta sett mina defekter. Som någonting som står i vägen. Mellan det jag drömmer om. Och det jag upplever Gud har kallat mig till. Och det har varit en sån. Och det är en sån. Det är den ständiga utmaningen. Och tro att Gud trots allt. Men. Vi tror att. Defekten. I våra liv. Hindrar Gud från att använda oss. Men vet du vad jag upptäckt? Defekten är effekten.
effekten. Effekten av evangelium. Det är trots allt som evangelium blir levande. Det är trots att det är som det är som evangelium blir användbart. Det är trots att det ser ut som det gör som evangelium blir trovärdigt. Det är defekten som är effekten. Det är inte våran präktighet som är effekten. Det är inte våran låtsaskristendom där vi bestämmer någonting. Hade Thomas Leopold kunnat vara mer effektiv om han inte satt i fängelse? Nej, jag tror inte det. Jag hade nog inte stått där 300 år senare och predikat om honom. Om det inte hade varit så att defekten av att han satt i fängelse blev effekten av att Sverige några år efter hans död fick religionsfrihet. Du förstår, defekten blev effekten. Och det är defekten i våra liv när vi ger den till Gud som evangelium vänder till effekten av Guds kraft. I min svaghet är jag stark. Effekten av evangelium är användbart även genom defekten i mitt liv. Perfektionen skymmer evangelium. Men en defekt som har getts till Kristus blir en effekt för evangelium. Jag var död. Defekt. Men jag lever. Effekt. Jag vandrar i mörker. Defekt. Men jag fann ljus. Effekt. Därför så ljuset behövs bara om man har mörker. Ibland krävs det att vi börjar äga våra defekter för att Gud ska kunna låta sitt ljus lysa genom våra defekter. Och vet vad jag har upptäckt? När defekten inte längre blöder eller något jag gömmer bakom, utan det är något som Gud har fått. När evangelium börjar lysa genom defekten, så är det som att defekten ibland målar en bild av som när man liksom är som en lada som är glest panelad. När solen ligger på och strålarna sipprar igenom panelen och man ser dammet och man ser strålarna genom panelen, så är det också i våra liv. När Guds ljus lyser igenom defekten i våra liv, man kan se evangelium genom den. Inte som en ursäkt för att fortsätta leva i synd eller nederlag, men som en vetskap av att han som börjat gott verk i mig, han är inte färdig med mig. Och evangelium verkar i mig. Defekten är effekten. Gud vill använda det som världen säger är defekt för att visa världen sin skönhet. Gud vill använda det som vi säger är defekt för att visa his beauty. Hans skönhet. Så vad är viktigt för alla oss med defekter? Alla oss som undrar hur det ska gå. Alla oss som lever ett trots allt liv. David säger i psalm 27, vers 4 i den engelska översättningen. One thing. One thing. I ask from the Lord. This only do I seek. That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. To gaze on the beauty of the Lord and to seek him in his temple. For in the day of trouble, he will keep me safe in his dwelling. He will hide me in his shelter of his sacred tent and set me high upon a rock. David säger one thing. Svenska översättningen säger ett har jag begärt. Come on. Ett har jag begärt. Att få bo i Herrens hus. Så förstår jag Herrens hus. Det är ett hus för människor med defekter. Herrens hus är ett hus för alla människor. Men det är två saker vi måste förstå om Herrens hus. Det ena är, inte bara Jesus betalar ett högt pris för att Guds hus ska finnas, för att hans kyrka ska finnas. Guds hus är inte en byggnad, det är du och jag. Vi är Kristi kropp. Och där vi samlas är Guds hus. Inte bara Jesus gav sitt liv, vilket är det viktigaste. Också människor har betalat ett högt pris. I det som vi ibland tror att vi både kan ha och mista. Och ingenting gör mig mer frustrerad och ledsen än när jag ser kristna säga och skriva och tro att kyrkan är, den behövs inte. Man behöver inte träffas. Man behöver inte vara. Man kan vara. Det räcker att jag och mina två tvivlare träffas med en latte och tänker svåra tankar. Det är inte en kyrka. Det är ett gäng puckor som behöver hitta ett sammanhang.
Inte för att du dricker latte, men för att du tror att du inte behöver andra. När vi inser att det vi har att förvalta och bygga vidare på, har människor gett sitt mänskliga blod för Thomas Leopold. Han var villig att dö för att inte ge upp sin övertygelse, så att vi skulle kunna fortsätta och leda människor ner i dopvattnet för att begrava sitt gamla liv. Vi har ett ansvar. Revival Nights, det handlar inte om ståpäls. Du är inte här idag för att jag ska få dig uppumpad. Du är här idag för att Gud vill påminna dig om ditt ansvar att springa vidare med det som Thomas Leopold gav sitt liv för. Att även i dina begränsningar, även i din liksom inbox, även där du känner kanske ditt fängelse, så kan du börja tjäna Gud. Om du säger jag ska tjäna Gud när jag kommer ut, du kommer aldrig tjäna Gud och du kommer aldrig komma ut. Tjäna Gud nu. Ge ditt hjärta till honom nu. Där du är. Idag. Låt det få grepp om ditt inre idag. Låt det bli någonting, betyda någonting. Idag. Lämna ditt förflutna. Lämna dina begränsningar. Lämna dina omöjligheter. Börja att drömma. Börja att skapa din framtid. Börja att tro. Who says we can't? Älskar det. Jag ska avsluta med det här medan slåsångsteamet kommer upp. Goliat berättade för David varför David inte kunde. Du kommer emot mig med slunga och en pinne. Goliat berättade för David varför David inte kunde. David berättade för Goliat varför Gud kunde. Så det är hemligheten till ditt liv. När djävulen försöker berätta för dig varför du inte kan, så behöver du bara berätta för honom varför Gud kan. Gå inte på tricket att det handlar om vad du kan. Du kan inte det. Du är inte tillräckligt bra. Du ber inte tillräckligt. Du kan fasta 100 dagar. I don't care hur helig du är. Du är inte tillräckligt bra. Du är inte tillräckligt rättfärdig. Du är inte tillräckligt snäll. Du är inte tillräckligt helig. I don't care. Men vi ställer oss inte inför jättar för att berätta om vad vi kan. Vi ställer oss inte inför Goliat i vårt land, i våra städer, i våra sammanhang för att prata om vad vi kan. För David sa, du kommer emot mig med svärd och lans, men jag kommer emot dig i Herren Sebaots namn. Sen tog han sin slunga som Goliat hånade. Sen började han svinga den. Du förstår, du måste ta dig själv ur mixen. Sluta tycka så mycket om dig själv. Sluta fokusera på dig själv. Sluta liksom utvärdera dig själv. Det är Gud. Det är han vi tjänar. Det är han som ska göra det. Börja berätta för människor vad Gud kan. Börja tala om för din omständighet vad Gud kan. Börja tala om för din situation vad Gud kan. Börja berätta om dig själv vad Gud kan. Börja säga till dig själv vad Gud kan. Du säger, du kommer emot mig med sjukdom, men jag kommer emot mig med dig med Herren Sebaots namn. Du kommer emot mig med en utmaning i min relation, men jag kommer emot dig i Herren Sebaots namn. Du kommer emot mig med dåligt andligt självförtroende, men jag kommer emot dig i Herren Sebaots namn. Större är han som är i mig än han som är emot mig. Gud visste vad han gjorde när han skapade mig. Hur underbara är inte hans verk? Om jag lägger mig längst ner i helvetet så är han där. Om jag går till himlen så är han där. Så mycket längre som öster är från väster, så mycket högre som himlen är från jorden, så mycket större är hans tankar för oss. Han är den han säger att han är. Han gör fortfarande vad han har lovat att göra. Han är inte färdig, han har inte slutat. Det är inte så att han inte behöver dig, utan här idag så behöver han dig.